Nu äntligen är vi framme i Las Vegas. Det har tagit sån tid, alltså ja. Wow. Alltså jag tror att ni förstår hur mycket vi stressade i morse. Vad blir det nu? Tidsskillnaden är ju skitstor här. Här i Las Vegas är ju klockan 9 timmar bak än i Sverige. Så nu är klockan typ 10 här på kvällen, mm. Eller hur? Och vad är klockan i Sverige då? Den är 1 på dagen. Nej, men klockan är ju 6 på morgonen. Nej, nu fattar jag ingenting. Vi har inte riktigt fattat det här med tidsskillnaden. Men den är 6:30 hemma hos er i Sverige på morgonen. På morgonen. Resan hit gick jättebra. Jag sov typ hela flygresan. Men i morse när vi skulle åka hemifrån, för fan vad vi stressade. Alltså det var så här, in i bilen, in till flygplatsen, checka in och upp på flyget. Alltså snabbt, för vi var sena som vanligt. Men nu är det lugnt ju. Nu är vi här. Nu är vi framme. Ja. Vi kommer vara i Las Vegas 3 dagar och sen åker vi vidare till LA. Så ni kommer få följa med allt som vi gör här. Och grejen är att vi har tydligen hamnat på det största hotellet som existerar. Alltså jag har aldrig varit med om något liknande. Det tog oss 10 minuter att gå från receptionen till vårt rum. Ja. Alltså vi fick en karta där de ritade vägen. Det är som ett stort shoppingcenter. Ja, och våran så här limousinförare, för vi åkte limousin hit ju. Han bara så här, det är en av USA:s största byggnader. När man räknar allt som allt i kvadratmeter. Planen för ikväll är att vi ska lägga oss, försöka sova så gott vi kan. För imorgon bitti, då ska vi party brush. Och vi ska på så här beach party. Vi måste visa rummet. Alltså det här är det galnaste rummet jag någonsin varit i. Ja, det är stort. Det är helt sjukt. Det är stort. Let me show you. Aj, mitt hår. Hello, and welcome to my hotel room. Så här ser det ut när man kommer in. Alltså ni måste se badrummet, kolla här. Alltså det är så fint och det är så stort. Kolla, här har du så här sminkspegel ju. Ja, perfekt. Här har vi badkaret. Så fint. Sen så har vi en dusch. Här inne. Så en kan ligga och bada och en kan duscha, så kan man prata här med. Så har vi ett badrum här inne. Och du tyckte det var lite roligt för att det ligger en telefon här. Ja, du kan ju bajsa och svara på room service. Exakt. Häng med här så ska ni få se vårt sovrum. Kolla, det är så stort! Och hänger vi med lite längre ner här så är det typ som ett... Alltså det är typ som ett vardagsrum. Jag tror inte vi kommer spendera så mycket tid här dock, för att vi ska få ut och utforska i Las Vegas. Men kolla så fint. Alltså det är ett av det finaste rummet jag någonsin varit i. Klockan är så mycket och vi är så trötta, så min plan nu är så här. Vi går och lägger oss, vi säger godnatt nu, så ses vi imorgon bitti, för vi har så mycket kul att göra imorgon. Okej, godnatt, puss puss. God morgon. Nu är det dags igen, god morgon. Nu ska vi upp igen, god morgon. Jag kan inte mer av sången, god morgon. God morgon. Vad var det där? Det var ett avslut på vår Okej. Första morgonen här i Las Vegas och det känns underbart. Vi har bytt om till badkläder för idag så ska vi på beach party. Men innan det så ska vi på brunch och det är faktiskt här på hotellet. Alltså det här hotellet. Brunch. Det här hotellet, det är så sjukt stort. Alltså det är som ett stort köpcenter. Alltså det är typ flera våningar. Det är 3 kasinon, 67 restauranger. Vet inte hur många våningar. Och vet ni vad det sjukaste? I det hotellet så kan man åka båt. Alltså de har gjort så här vatten och det är värsta... Italienska båtar. Och de har målat tak så att det ser ut som en himmel. Vi måste visa er det sen. Det är helt sjukt och det blir så här, så det är stort. Det är jättestort. Vi ska alldeles strax röra oss, men innan det, alltså jag måste visa er våran utsikt. Alltså den är jättevacker. Du måste se, den är helt amazing. Eller jag, alltså de håller på att bygga här, men ni kan få se ändå. Se ni. Står Trump på den byggnaden? Vänta lite. Zooma in. Ser ni? Det står Trump! Vet du vad?
Nej! Det här vill jag inte ha när jag vaknar varje morgon. Så här gör vi. Ta bort den. Ha, fick ut. Nej, så här. Hur tänker jag? Så här, nu ser ni utsikten. Ja. Det var den utsikten. Idag, mina kära vänner, så erbjuder Las Vegas 32 hela grader. Och klockan är typ 10:15 på morgonen, så det kommer bli skitvarmt idag. Jack fick feeling, han ville ta en bild. Ta bilden då! Den kommer komma snart, det här är jättekult, kolla här. Ser ni? Ser ni att jag börjar komma fram där? Den kommer fram mer och mer. Fan vad de bygger här ute då! Och där har vi den! Woohoo! Vi tog med oss en sån här InstaX-kamera och jag har alltid tyckt att såna bilder som printas ut direkt, de är så himla fina. Så jag tänkte att vi kommer ta bild liksom vid varje aktivitet och som minnen. Och sen så ska jag köpa en bok och sen ska jag klistra allting där i, så kan vi bara ha alla minnen och resa där tillsammans. Vi ska alldeles strax gå ut från hotellet. Och jag tänkte jag skulle visa min outfit. Jag tänkte jag körde bara så här enkel kjol, t-shirt, för vi ska ju på poolparty. Då kan jag bara slänga av mig det här. Och sen under så har jag Lisa Ankermans jättefina bikini. Så let's go. What is your outfit? Berätta om din outfit. Svart t-shirt. Ja. Röd tyg. Keps. Röd tyg. Sko. Fila. Junker. Bajdara. Koreansk tror jag. Alltså. Yes. Let's go, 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 let's go. Vårt hotell har ju alltså casinofloor längst ner. Så här sitter folk alltså dag in och dag ut och bara spelar och spelar. Och det är ganska coolt för det är exakt som i filmer, det är skithäftigt. Alltså kolla, det är liksom, det spelar överallt. Det tar nästan 10 minuter att gå för att ta sig från vårat rum till den här restaurangen. Och då snackar vi fortfarande inomhus, alltså i hotellet. Kolla här, de har byggt värsta så här, de är så redo för Halloween de här. Här är våra restaurang som vi ska in i. Yes, oh yes, oh yes, oh yes. Vi sitter utomhus och det är så fint. Men jag är jätterädd att filma så här när man är på väg någonstans, för att det är så mycket människor just här i USA. För det känns som att de kan stämma in för vad som helst. Så jag är så här, när jag går och filmar, jag bara försöker att inte få med så mycket folk. Men det är jätteläskigt, jag försöker vara lite försiktig med det. Vi har fått ett jättefint bord utomhus. Vad säger du? My lovely. Nej, alltså det är någon grej här i USA med kyckling och våfflor. Va? Ja, det står chicken, där också. Chicken and waffles, yeah. Oh my god. Jag är helt rädd, det är någon grej med chicken and waffles. Alltså man äter kyckling och våfflor tillsammans. För vi såg det igår kväll, vi bara, jo. Alltså jag är så fascinerad. Du har fått värsta brödpinnen. Jag vet inte varför jag skrattar. Det ser jätteroligt ut. Vi har 10 minuter på oss och nu får vi äta som aldrig förr. Okej, nu måste vi gå snabbt, snabbt, snabbt. Nu har vi jättebråttom, nu är det typ 10 minuter kvar innan vi ska vara på plats. Och vi måste gå hela vägen tillbaka till andra byggnaden där vi kom från första början. Älskling, let's go! Det här är min drömlocation. Och ta världens bästa Instagram-bild på. Det är så fint, jag ramponerat. Det ska vara såhär couple goals bild. Jag har redan sagt till Jack exakt hur du ska göra. Nej, nej, nej. Vad ska vi göra nu? Alltså, vi har problem.
Eller så bara släpper en fis i hissen så alla som går in får smaka på den. Det här är inte bra. Vi blev stoppade. Vi får inte ha med oss kameran. Vi var på väg in till Tau Beach. Den här poolfesten ska vara. Han bara, no cameras. Så nu betyder det att vi måste till vårt hotell. Oj. Så nu betyder det att vi måste till vårt hotell. Oj. Jag går fel. Och lämna er. Vi får inte följa med. Fan. Så det vi måste göra nu är att gå tillbaka till vårt rum. Lämna kameran. Gå tillbaka dit. Festa ut till er och sen komma tillbaka. Jag blev jättebesviken. Jag ville att ni skulle få se allting. Yeah. Nu är vi tillbaka. Oj, jag spottade. Alltså det var så kul. Det sjukaste var att det var fortfarande på hotellet, utomhus, poolparty. Alltså det var, alltså det är så konstigt. Men i alla fall, let me tell you, alltså det var så roligt. Det var så bra musik, det var så bra väder, så härligt folk. Men det var svindyrt. Vi hade 2 solbäddar och 1 bord reserverat som vi skulle kunna ha hela dagen. Och vet ni vad de säger till oss när vi kommer fram? De säger så här: ni måste spendera 4000 kronor för att kunna vara här. Va? Spendera 4000 kronor minst för att kunna vara här. Alltså det var det sjukaste jag någonsin varit med om. Alltså det var helt galet. Så vi gjorde det. Alltså. Ah! Men det som har fått typ såhär, det är Las Vegas, det är så här. Det är svindyrt. Alltså vi handlade 1 cola, 1 vatten, 1 adapter och 2 påsar chips. Det blev 500 kronor. Alltså jag håller på och kräkas varje gång vi står i kassan. Jag bara, åh, ett äpple kostar 300 spänn. Jag bara okej. Alltså det är typ den känslan. Jack, vad gör du? Vi måste kolla vad han gör. What you doing? Är du seriös? Jag hoppas inte att du bajsar. Nej, jag sitter och kissar. Det är klart att bajsar. Du sitter och bajsar och äter Cheetos. Nej, det där ser helt sjukt ut. Det här är för sjukt. Receptionen. Ursäkta. Jag behöver torkservice. I need somebody to wipe my ass. Men kan vi diskutera? Du sitter och skiter och äter Cheetos. Alltså seriöst. Nej, hejdå. Jag är så ledsen. Om ni känner att den här vloggen är lite virrig. Alltså vi ville så gärna filma poolpartyt, men det var strängt förbjudet. Och det var det. Men inte ska vi vara ledsna för det. För nu så ska vi fixa oss. Vi ska göra oss fina. För vi ska äta på ett jättefint sushi ställe som vi hittat här på hotellet. Har du börjat så klart nu? Ja, jag måste tvätta händerna. Åh! Du tvättar, alltså du vet, jag tvättar aldrig händerna efter han är på toaletten. Det är helt sjukt. Du har alltså bajsat, torkat dig och ätit Cheetos samtidigt emellanåt och efter du har torkat dig. Har du tvättat händerna nu? Yep. Får jag lukta på dem? Har du använt tvål? Yep. Får jag lukta? Ja, det har du. Åh, vad äcklig den tvålen luktar. Ursäkta mig. Vill du se ett trick? Ja. Ja, du missar. Vem kastar en så där? Man kastar så, inte ja, så här. Alltså du är sämst. Så hörni, medan Antonia sitter på datorn och svarar på lite så här e-mail och grejer, så tänker jag att vi ska hälla upp ett bad till henne. Så hon får bara så här, efter hon har gjort det så ska hon bara få så här lägga sig i badet, koppla av och så ska hon få kolla på lite TV precis där. Let's go. Så jag fick en idé. Antonia var ju nyss iväg på en sån här inspelning av en sån här bondgårdsgrej. Så jag tänkte så här, hon är ju ändå inne i det modet. Så jag ska påminna henne lite om det slitet medan hon sitter i badkaret. Kom. Så här har ni badkaret. Vi håller på att fylla det. Och så ska hon få titta på så här bondgårdsprogram samtidigt. Du baby. Ditt bad börjar bli klart. Jag satte på ett jättebra program till dig. Kom och kolla det. Nu. Ja, nu. Raska på. Rör på påkarna.
Rör på påkarna. Åh, vad mysigt. Vad är det här? Nej, men bondgårdsprogram. Du tyckte det skulle passa mig, eller? Ja. Ja, men du har ändå varit och slitit, så jag ville bara påminna om så här, vart slitet tar en ibland. Typ ett underbart badkar i Las Vegas. Det här kan bli jätteskönt. Hörru. Vad gör du? Jag har egen tid nu, älskling. Jag kommer ut om en stund. Okej. Okay. Jag är klar. Jag kan säga att det här var nog den skönaste duschen och badet jag har tagit i hela mitt liv. Jag kan ibland tycka att bad blir så här för varmt och man blir så här, man blir typ svettig och det blir så här, det blir inte skönt. Men idag, alltså jag tror att jag låg och badade typ en och en halv timme och sen direkt efter gick jag och duschade. Och det var så här. Det var så skönt. Alltså du har gosat ned dig, det ser så roligt ut. Du är helt instoppad, så ser man bara dina händer och det är typ. Det ser ut som att du ligger med benen så här. Hur ligger du med dina ben, får jag se? Jaha. Du, baby. Mm. Har jag berättat för dig att vi har ändrat tid för fallskärmshoppning imorgon? Vi skulle ju hoppa 11:30 på dagen. Men nu hörni, vi ska hoppa 7:00 på morgonen. Nej. Jo. Nej, jag orkar inte. Jag vet. Oh. Det är så tidigt alltså. Tycker du att det är jobbigt att vi ska hoppa i huvud taget eller att vi ska göra det tidigare? Jag tycker det är hoppigt att vi ska... Oj. Tycker du hoppigt att vi ska vadå? Vad är det som är hoppigt? Jag menar, jag tycker det är jobbigt att vi ska hoppa överhuvudtaget och att den är alltså flyttad så vi får hoppa tidigare. Jag är inte beredd och ja, jag vill inte. Jag har en fråga. Ja. Om man, för jag och Antonija har haft en diskussion om det. Om, som nu, vi skulle hoppa egentligen vid 11:30 men nu ska vi hoppa 7:00 på morgonen. Visst är tiden framflyttad då? Nej, man, när någon tid är framflyttad, då är det så här till exempel. Ja, vi ska hoppa fallskärm 11:30 men den är framflyttad till 4:00. Jack tycker det är helt fel. Jack menar så här att om vi har fallskärmshoppningen 11:30, om man liksom flyttar den tidigare, då tycker han att man säger att man har flyttat fram den. Han menar så här, ja. Fram tidigare. Ja, du nej, flyttar man, fram den i tiden så nej, att det kommer ske fortare. Nej, man säger inte så. Så säger man ju det. Det är inte alls. Om vi ska hoppa fallskärm 11:30 och sen de säger så här, nej, vi ska hoppa så. 5:00 på eftermiddagen och säger man, då är den framflyttad. Kan ni snälla kommentera i kommentarerna för den här diskussionen kommer aldrig ta slut. Nej. Alltså, wow. Nej, alltså du är wow. Du är helt sjuk. Du är sjuk. Jag har varit så nervös över hela den här fallskärmshoppningsgrejen. Alltså ända sen vi var hemma i Sverige så har jag bara tänkt på det. Och så fort jag tänker på det så blir jag jättenervös. Och jag bara känner så här, jag behöver inte hoppa. Jag vill inte hoppa. Och det är ingenting jag säger, jag bryr mig inte om jag inte får hoppa. Men nu när vi är i Las Vegas och man får chansen. Och om Jack hoppar men inte jag, han kommer reta mig hela livet. Och bara, jag har hoppat. Och du har inte hoppat. Jag kommer bara, fan. Så jag vet inte, jag försökte liksom lugna mig själv så mentalt. Och bara, det kommer gå bra, jag vet att det kommer gå bra. Men jag är jättehydrädd och jag tycker inte sånt är kul. Så jag vet inte hur jag ska göra. För jag vet att jag kommer börja gråta när vi väl ska hoppa. Nej, usch, det är jättejobbigt att de liksom flyttade på tiden. Så nu blir det ännu tidigare. Usch, jag håller på att bajsa på mig. Alltså bara jag tänker på det, fy. När den här vloggen kommer ut så har jag ju antingen hoppat eller inte hoppat. Men jag vill ändå att ni kommenterar liksom er upplevelse när ni hoppade, hur det kändes. Så jag får se om jag hoppar eller inte. Usch, jag vill inte ens tänka på det, hejdå. Nu så ska vi göra oss i ordning. Men jag är så trött, alltså jag tänkte vi skulle, alltså göra oss fina, jag skulle sminka mig. Vi skulle gå till sushi-restaurangen. Och vi skulle liksom spela lite kasino och bara testa, men nu är klockan ganska mycket och vi måste upp ännu tidigare än vad vi trodde på grund av fallskärmshoppningen. Så jag tänker att om jag ska skita i och sminka mig, föna håret, klä på mig, gå och äta och lägga mig. Okej, okay. Nu är det dags för mig att föna håret och klä på mig, så vi ses om en stund. Så, nu är jag klar. Jag tog på mig en klänning som är långärmad för det är så kallt på hotellet. Alltså deras AC är typ på minus 40. Det är jättekallt så jag typ fryser ihjäl. Så idag tänkte jag att jag skulle på mig den här och den är så fin. Vad tycker ni? Åh, jag vill så ha matkoma. Vi har tappat bort oss. Igen. Där ligger det. Var? Varför?
Jag skulle precis säga, bara vänta, var borta oss, vi har gått aslångt. Men det ligger här framme, så vi är alldeles strax där. Där ligger det, dit ska vi hoppas att det är jättegod sushi nu. Det är så fint här och det är så stort, alltså allt är så gigantiskt. Jag och Jack, vi bara som två turister, går runt och fattar ingenting. Jag måste visa hur det ser ut, kolla här. Kolla här. Oh, hello, beautiful. Det är jättestort, det är jättestort. Har du bestämt dig vad du ska? Ja tack, jag tar nummer 4x3000. Den här kommer säkert vara svingod. Ja, det tror jag också. Men den där ser mer spännande ut. Ja, så de skrattar så högt där borta. Jag dör, jag måste prata så här högt. Vi har typ 15 stycken brudar som sitter vid ett bord här borta. Som måste ha vunnit på någon lotto eller någonting. För de sitter och skriker och ser allvarligt med om dem. Jag är så trött och vi bara åh. Alltså, fan, inte ens om jag vann 1 miljon hade jag varit så glada som de är. Så någonting bra har de gjort. Käka klart och jag vet inte om ni hör vad jag säger, ljudnivån här inne är helt störd, men vi är på väg härifrån nu i alla fall. Vi har precis tagit notan och vi är så trötta så vi måste fan, vi ska upp och lägga oss alltså. Är du trött? Hur trött? Jättetrött, jag vill sova. Nu mina vänner så ska vi nattsnacka lite. Jag är så trött, alltså klockan är bara 8 på kvällen här. Alltså våra hjärnor hänger inte riktigt med va? Så jag håller på att dö. Ska du äta godis nu? Essie, nu ska jag borsta tänderna och sova. Nej. Det är så typiskt, jag kanske alltid äter så här snacks i sängen när man ska sova. Hallå. Busis! Hur känns det efter vårt första dygn här i Las Vegas då? Känns bra! Jag har fortfarande inte fattat att det är här typ. Alltså grejen den, vi har ju liksom hamnat rätt i alla fall. Ja. Du kan ju inte få ett bättre hotell än det här. Nej. Vi har inte ens lämnat hotellet. Nej, det har vi inte gjort. Vi har varit här hela tiden. Alltså vi kom... Vi har varit inomhus fan, i 24 timmar typ. Ja, vi kom igår kväll sent. Ja. Men vi har liksom inte lämnat hotellet. Saken är ju den att vi har ju fått så här vägledningar på en karta till så här alla grejer vi ska göra. Alla aktiviteter. Och när vi såg det när vi var hemma, vi bara såhär, va? Ska vi behöva gå till alla de här aktiviteterna? Shit, nej. Vi tar taxi. Ja, men sen har det visat sig att varenda aktivitet som vi ska göra ligger ju på hotellet. Så att det är liksom så här, vi har inte bara dragit någonstans. Vi har ju bara gjort allting här. Hotellet är så stort. Fattar du när du tar upp en karta och har den framför dig? Så är allting inomhus. Så är det så här, vi ritar på den här kartan. Och allting är fortfarande på hotellet. Det är inomhus på hotellet liksom. Så jag håller med. Det har känts jättebra. Och vi har ju hela dagen imorgon. Och jag ser inte fram emot den. Nej för fan. Vi ska på fallskärm. Och mina känslor kring det här. Alltså jag har haft en månad på mig och förberedde mig mentalt. Men det har fortfarande inte gått. Jag är fortfarande lika rädd. Nervös. Jag vill inte göra det. Jag bryr mig inte om att få göra det. Jag skiter i om någon annan gör det. Alltså det är så här. Åh. Men sen finns det en liten gnutta inom mig som bara, gör det. Det kommer gå bra, det kommer gå bra. Jag vet att det kommer gå alltså, bra, men jag är så höjdrädd. En sån här chans får man ju inte. Jag vet. Ah! Nej men det är jag inte taggad på. Men sen efter det så ska vi åka zipline, det kommer bli jätteroligt. Eller hur? Mm. Ja, och sen har vi eftermiddagen fri och då kanske vi ska göra lite annat roligt som ni får följa med på. Tusen tack för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Puss, puss. Mmm.